Är vi inne i en guldålder? Och när vänder det i så fall? Det är i alla fall Löning och det här är Börslunch. Varmt välkomna. Tisdag den 25 augusti, Stockholmsbörsen upp en hel procent. Vi har med oss Tore Marken, Nordenförvaltare på Handelsbanker, och Alexander Jansson, global förvaltare på CB-fonder. Oljan är ner hela 4%, lite drygt, på ett ganska fluffigt och detaljfattigt anförande från amerikanska finansministern igår. Är det bra eller dåligt? Att oljan är ner är Ja. bra. Och att anförandet var fluffigt vet jag inte vad jag ska säga om, men generellt så är det väl bra att de sätter in rejäla... Det som är lite intressant med det här som händer nu, det är ju att västvärlden då, om man säger Europa, USA, många länder kopplade till sfären, så har ju redan i princip ingen handel med Iran. Så det här är ju snarare någonting nu som handlar om Ryssland, Kina, Indien. Så där är det är kanske den grejen som är lite extra intressant här nu, framförallt i USA och Kina. Vi har ju ett möte igen här mellan Trump och Xi i september någonting. Så här pågår det ju, och det kommer något tullsnack igen igår. Så här pågår det, kanske den som är liksom också mest intressant i den här D-dags releasen. Du är norrman, så du får alltid kommentera oljan om du vill. Har du några reflektioner? Nej, men det var det här försök nummer 35 på att göra sanktioner mot Iran och hoppas det ska funka. Vi får se. Ja, det är nog... en gissning är bara att priset är upp genom några dagar. Så. Men jag håller med, det är superbra om oljepriset faller. Så vi hoppas på det. Vi ser ju att amerikanska 10-årsräntan faller kanske i att ta i, men är 4 punkter sedan i morse. Vi har pratat och varit väldigt oroade över just de höga räntorna. Men Alexander, liksom, kan det paja kalaset? För samtidigt så är vi inne i en guldålder. Ja, det är väl såklart, det är väl en av de stora temana att räntorna generellt har kommit upp. Jag menar, vi har inte alls de situationer vi hade tidigare där man liksom i princip inte hade något alternativ, för det fanns inga räntor, eller väldigt i alla fall låga räntor. Nu dock så är ju situationen framförallt 10-årsräntan då i USA som väl de flesta tittar på marknaden förhåller sig till, så är ju ändå gått upp nu under en tid. Men samtidigt ska man minnas att vi är i ett 3-årsintervall. Räntan handlar mellan ungefär 4 och 5% under de senaste 3 åren i USA. Så det är inte heller så att det är någon fråga om någon paradigmskifte här. Utan man har väl till exempel, det har väl att göra till exempel då med oljan, att det har ställt upp lite där. Och nu kanske det kommer en annan rörelse där. Så det här ska inte, tycker jag, heller överdrivas. Marknaderna klarar det här intervallet alldeles utmärkt under de senaste 3 åren. Och att det nu på kort tid har varit lite uppställ igen, tycker jag inte man ska överdramatisera i det här skedet. Sen om den skulle räntan skulle börja gå tydligt över 5%, det är nog absolut en faktor att hålla koll på. Då kan vi ha lite av ett nytt paradigm så tillvidare. Ja, intressant. Jag vill höra mer om guldåldersdelen. Ränteoron är den dåliga delen, vinsttillväxten och den faktiska utvecklingen är väl den bra delen. Innan vi kommer dit så vill jag bo snabbt på hotell en natt. Det är löningsmåndag idag. Jag brukar säga löningstisdag. Det här är den fattigaste perioden in i den här löningen, för sommaren har varit så dyr. Och det har varit mycket turister i Stockholm. Vi snackade om Scandic igår. Du vill snacka? Ja, men jag tycker det är väldigt mycket. Och sen om man tittar på Booking och andra resesajter så säger de också att sökningarna från icke-nordbor för att bo på hotell i Stockholm, eller hotell egentligen i Norden, har gått kraftigt upp. Och det ser man också på den officiella hotellstatistiken, att juli var jättebra. Och sen så får man ju hoppas att det är många som ska till Göteborg på konsert i helgen. Där tror jag har jag missat? Vem spelar? Då är det Swedish House Mafia. Aha, och då tror jag ett enkelt hotellrum på Scandic kanske kostar 10 000 om du inte har bokat. Det kanske är helt fullt, men ska du boka nu så är det dyrt. Det har ju varit rätt mycket aktiviteter och konserter. Det är basketmatch i helgen, Frankrike, Sverige kanske ska också fylla Globen, så många turister. Funflation alltså gynnar Scandic Hotels, intressant. Det är ändå, för aktien är ner 8% hittills i år, så jag tänker att det känns ju inte inprisat. Nej, och det är konstigt lite att man har ju gjort eller Pandox gjorde sin stora affär när de köper
Dalata som är verksam i Irland och England och Tyskland. Sånt där. Och då ska ju Scandic ta över och driva, eller troligen ta över och driva väldigt många av de här hotellen. Den affären är inte helt klar. Och det kommer ju öka Scandics resultat ganska mycket. Men det är lite som att marknaden sitter och säger den är inte helt klar ännu så jag väntar lite och ser hur det blir. Men förhoppningsvis så är det klart om en månad eller 2. Så det kanske blir nästa steget. Kanske blir en guldålder för Scandic. Vi ska prata om guldålder för USA och vinsttillväxt. Men vi har ett mellanårsval snart som tar mycket fokus i rubriker. Har du någon börsspaning med det som liksom faktor? Är den påverkan? Ja, det finns ett ganska starkt historiskt samband där att börsen brukar inför då mellanårsvalet i november vara tämligen flat in till valet och sen efter valet väldigt tydligt stiga och stiga ganska tydligt. Och det där har vi med det här klassiska med börsen att det är osäkerheten som är problemet. Det är inte ofta utfallet. Så även om vi nu har en skiftning, dels då en mer maktdelning, eventuellt ett totalt skifte till Demokraternas fördel i november, så har det historiskt nog ändå visat sig ha ganska liten inverkan, utan det är snarare istället okej, bra, nu vet vi och så kör vi vidare och så tar vi lite lugnt innan. Och det finns också en annan faktor som kan jag tala för att den amerikanska börsen är lite lugnare nu. Man har sett de senaste dryga åren att efter rapportperiod, de 4 veckorna efter rapportperiod, så har börsen varit inne i en liten pausperiod. Och sen när rapportperioden kommer igång igen så fortsätter börsen gå. Och att det är så, det har väl också att göra med att då den här gyllene eran som vi är inne i med avseende på vinsttillväxten, att så fort man ser det här igen så är det nästan omöjligt att hålla sig från köpknappen på grund av att vinsttillväxten är så fantastisk. Vi har en bild på vinsttillväxten. Tror att den kommer från Deutsche Bank ursprungligen. Vi kan väl berätta lite kort vad vi tittar på här. Ja, det här är ju ett jättebra argument för aktier generellt då. Det här är vinsttillväxten för amerikanska då, S&P 500 sedan 1935. Logaritmisk skala, så den ser så att säga mycket trevligare ut än den kanske alltid då i detalj är över tid. Men det man ser här då är ju att börsens vinster då i USA rör sig tydligt upp över tid, 6,5% per år, 1935 till 2019. Så en bra tillväxt. Och det man också ser här då är ju att vi nu egentligen sen efter pandemin har legat i den övre delen av det här historiska intervallet från 1935 och att vi till och med nu har börjat tydligt bryta ut uppåt ur det här historiska intervallet. Och då kan man ju kanske konstatera 2 saker. Dels att det är en guldålder. Det är liksom fait accompli. Den andra faktorn är ju självklart då man ska fråga sig om sådana här saker. Alltså är det här this time different? Brukar ju vara en lite besvärligt påstående att komma med en fråga, men ett besvärligt påstående. Och då så ska man ju också fundera på liksom hur länge kan festen pågå? Att liksom det här är kanske nu lite efterfest så tillvida. Vore dina tankar och... Nej, men det är ju en fantastisk utveckling som pågår nu med hela... Först hade vi Meg 7 och så blev det AI och man har sett minnesaktien i Asien och sådär. Man blir ju lite sådär naturligt skeptisk. Liksom, kommer det här att hålla? Kommer det liksom... Bygger vi för mycket? Står det plötsligen liksom... Om vi hade paddelhallar som blir tomma, har vi datacenter som blir tomma? Jag tror kanske inte det blir så, men man ska alltid vara lite sådär... vi får se. Men hur tänker du då på de nordiska börserna och de nordiska bolagen? För liksom hela AI-utbyggnaden och så, det är ju framför allt kanske kopplat till, och även den här guldåldergrafen är ju framför allt kopplat till Wall Street. Nej, men det man har, om man tänker Norden hänger ju väldigt mycket ihop med vad vi hittar på själva, men sen mycket ihop med vad Europa gör och vad liksom USA gör. Så det är liksom olika, så allt den ökade aktiviteten i världen på grund av AI hjälper ju Europa och därmed Norden också. Sen har ju kriget i Ukraina har ju gjort att energipriser har ju varit egentligen för höga för Europa i ett antal år. Så för mycket pengar har gått till energikost och för mycket pengar har gått till försvar. Men inte idag. Idag kommer de ner. Ja, idag blir det bättre. Nej, och det har ju gjort att den här tillväxten i Europa har ju inte blivit som vi hade hoppats på. Och den påverkar ju väldigt mycket hur vi får det i Sverige och Norden. Så man kan ju se det typ som byggaktiviteten
i Europa har ju varit väldigt dålig länge. Konsumenten är ju rädd och försiktig. Men om vi sitter tillsammans med mina kollegor så sätter vi betyg på alla rapporter som kommer i vårt univers. Och där ser vi en tydlig förbättring nu i andra kvartalet. Och vi mäter med bara liksom varje bolag som är bättre och sämre. Liksom. Det är tydligt bättre nu. Så det verkar för som jag att... ville höra vilka som fick guldstjärnorna. Ja, kan inte avslöja alla. Här, Nej, men det har varit för tydligt bättre. Så det ser ut som att det vi ser i USA, att det kommer till Europa också nu. Och då kommer det komma till oss. Och det ser ut så i rapporterna. här ser vi europeiska aktiers vinsttillväxt i de rosa staplarna vara på väg ikapp de amerikanska på något sätt. I linje med det du säger, Ja, Tore. så vi hoppas att det här håller i sig. Tankar från dig, Alexander? Ja, det är ju absolut en väldigt intressant utveckling. Dels det som återigen, allt startar i USA, kommer hit med någon form av eftersläppning, ibland kort, ibland lång. Den här situationen vi har nu då med rapportperioden i Europa för Q2 var ju en väldigt, väldigt överlag, generellt på bredden, på höjden, positiv läsning. Den bästa rapportperioden i princip på 5 år. Vi har en accelererande vinsttillväxt som vi ser i den här grafen. Vi har ett gap också, alltså börsen handlar ju väldigt mycket om relativa saker. Vi har ett gap som krymper i princip och utraderas mot slutet av året. USA fortsätter att leverera en fantastisk vinsttillväxt på 25%, stabilt över många kvartal nu. Europa är på väg dit. Och sen tycker jag att man ska det här med oljepriset, som du också är inne på, det för att det är väldigt positivt för Europa som har en väldigt dålig energisituation. Men man ska vara, tycker jag, lite mer positiv till det här. Alltså, det kan mycket väl bli som så att vi har ett oljepris som kan komma ner. Alltså, Hormuzsundet har varit mer eller mindre stängt. Oljepriset är fortfarande klart begränsat, $80-90. Och Iran har de facto inga kompisar kvar i princip, förutom några då islamister här och där. Men det finns egentligen ingen stöd, så att det där ska kunna komma till en väldigt positiv lösning, tycker jag absolut att man ska lägga lite fokus på. Vi ska dra lite nyheter snart, men tysk IFO-data kom in starkt då. Ja, det handlar ju då klimatet inom näringslivet i Tyskland steg då till 88,8 i augusti jämfört med 86,7 månaden innan. Det här är också då bättre än väntat, och det är då både index över aktuella läget samt framåtblickande index som stiger mer än väntat. Och det är ju ett positivt humör på börsen. Vi har varit inne på det. Oljepriset faller över 4%. Ett fat Brent-oljan nu nere på under $88. Amerikanska 10-åringen är 4 punkter. Noterar att Bitcoin också handlas för över 80 000. Och så stiger Nibe, tänker jag säga. På den viktiga tyska marknaden. På den viktiga tyska marknaden. Det är kul att det hämtas egentligen i Tyskland. Ansökningarna om värmepumpstöd ökar med 113% i juni. Hittills är ökningen nästan 50%. Ellos backar däremot. Men vi kanske ska stanna kort i Tyskland och goda nyheter för oss i Norden också. Innan vi går vidare till kort Europa-reflektion. Nej, men jag tror att Europa kommer igång är ju otroligt viktigt för oss. Och speciellt om man tittar på många av de här lite mindre bolagen så är ju Norden och Europa deras största marknad. Så att det kommer igång, det spelar otroligt stor roll. Det gör det. Mycket konjunktursnack. Vi får se om vi hinner. Alexander teasade lite vad som ska paja den här festen eller riskerna. Men jag vill ha några case också så att vi får lite aktiekänsla. Eftersom vi pratar konjunktur så har vi några sådana som knyter an till byggande i olika former. Lite löst på sina håll. Men Alligo är ju bland annat bygg- och industriförvärvare får man väl i alla fall säga, som du gillar. Ja, de är ju en av de här, vad ska man kalla det, typisk svenska compounder-kompisarna. Liksom. Men de har ju många av de andra, om man tar Adtech och Lagercrantz, de har ju väldigt mycket egna produkter. Och Alligo är ju mer, de har ju butiker och säljer skyddskläder och mycket annat. Men det är ju lite samma typ av exponering och de gör mycket förvärv. Men det är en helt annat värdering på aktien. Så men i och med att de har så pass mycket exponering mot byggkonjunkturen så har de ju haft 23, 24, 25 har ju egentligen varit år där deras organiska tillväxt har varit liksom 0 eller minus. Men det såg man tydligen nu i Q1 och Q2 att nu är vi uppe på plus igen.
Jag undrar om man ska köpa alla aktier med byggkoppling i den här, om man tror på den här konjunkturen. Ja, det ser ut som att det går åt rätt håll. Sen så har man ju sett att några som, om man tänker som Inwido, har ju klart att hålla upp resultatet väldigt bra under flera perioder. Sen hade de en dålig Q1 och så blev det bättre Q2. Så, men liksom Bravida, Instalco ser ju också ut som att de har klart att vända. Köper du byggaktietrenden ur ett bredare perspektiv? Ur ett bredare perspektiv i Europa så är vi fortsatt väldigt positiva till infrastruktur och det kan ju vara delvis bygg. Det finns ju många och då är vi lite inne på den här datacenterdiskussionen igen, vilket de kanske då, jag vet inte, jag känner inte just till det bolaget, men ja, Skanska är ett bra exempel på som har en betydande datacenterexponering då, framförallt i USA. Men att det här finns ju flera andra europeiska bolag som också har den exponeringen och också att den här datacenterutbyggnaden som ju har varit extremt kraftfull i USA, mer datacenters i USA än i resten av världen. Det här behöver vi också förhoppningsvis få igång i Europa om vi inte liksom ska missa det tåget också. Så där finns det ju en sak. Och sen så tror vi hela den här biten med försvarssatsningarna som är där liksom det första då, first level var ju såklart försvarsbolagen som gick fantastiskt. Nu har vi fortsatt de här enorma budgetarna, stora satsningar på försvaret och där kommer man liksom att handla väldigt mycket om infrastruktur på olika sätt. Försvar är ju väldigt mycket infrastruktur så det kokar också ner dit och så har vi då hela den här elfrågan också med och energifrågan som då är liksom Europas dåliga energisituation och kokar också ganska ner till mycket olika infrastruktursatsningar. Jag ser ju också att det hänger ju lite ihop för man av de här installationsbolagen Instalco och Bravida så har Bravida tagit datacenterkontrakt. I princip inte Instalco, men Instalco säger att det är jättebra. Hoppas Bravida får så många som möjligt för då försvinner alla elektriker dit. Då blir det en mycket bättre marknad för oss på det som är kvar. Trickle down effekt. Ja, precis. Så det är ju lite att den här aktivitet på ett område skapar lite press på andra. Väldigt intressant. Alexander, du har med dig ett bolag som bland annat erbjuder hårdvara till rörmokare om jag förstår det rätt, eller installationer med koppling till vatten. Water Technologies kommer från Massachusetts. De har en stor datacenterflik på sin hemsida, så de är rätt ute i tiden. Jag antar att de kan kyla. Jag tror att alla amerikanska bolag har en datacenterflik på sin hemsida. Det är väl ungefär 90% av amerikansk tillväxt som kommer från kopplat till AI datacenters. Men Watswater är väl, för att det inte bara liksom fokuserar 100% på datacenters, så är väl Watswater ett ganska bra exempel på där du kan få datacenter som en option eller en ytterligare kicker i ett case som redan är bra. Watswater är ett jättegammalt bolag, 100 plus år gammalt. Deras, som du säger Gabriel, hårdvara till rörmokaren. Sitter hela infrastrukturen som finns i samhället där de är inkopplade på olika sätt och vis, lite som kan Schneider inom elektronik i Europa. Och här har du då fått en extra kicker i att datacenters då vattenkyls och den efterfrågan har ju då ökat markant. Så det senaste året så har deras då datacenterexponering gått från 3% av total omsättning till 10%. Så det är fortfarande så att bolaget står och faller med detta. Eftermarknaden är fortfarande väldigt stor och det är bolaget inför 60% eftermarknad. Så det här är liksom en fin ytterligare boost för ett bolag som redan innan gick väldigt bra och var väldigt attraktivt på många sätt och vis. Hur mycket datacenterexponering är det i finska Framery? Troligen inte så mycket, men det är lite oklart. Men de flesta har ju aldrig hört om det bolaget. Nej, exakt. Men, vi börjar, vad är det för något? Vad är det? De gör de här, vad ska man kalla det, typiskt telefonburen, eller hur man nu säger det. De som sitter på öppet kontorslandskap. Ja, och så har du det här. Och stänger in sig. Och de enklaste av de här, de är ju så vitt att du kommer liksom in. Framery har gjort både för en person, 2, för 6 och 10-12 eller så. Det finns olika varianter. Men hela grejen är ju att alla företagen prövar ju att trycka ihop kontorsytan. Och då blir det ju väldigt störande när folk sitter och pratar i telefon. Men det kan ju också vara om du har samtal som du inte kan ha igen. Då vill man ju gå undan och så är de är nog den ledande high-end-producenten av den typen av lösningar globalt. Känns ju också, nu kanske kontorsutbyggnad har varit lite dämpad, men det känns ju att med bättre konjunktur så kommer man att lägga mer pengar på den typen av inredning. Men det har inte gått så bra. Det är ganska färsk börs. De kom till börsen förra året och de hade den här superknasiga situationen att de hade en gigantkund. De har inte berättat vem det är, men det skulle kunna vara Amazon. Det är någon av de här största amerikanska. Som köpte hur mycket som helst av dem förra året. Och så köper de mindre i år. Så det har gjort att förra året, om man tittar på rapporterade siffror, så växte de 35%.
Och i år så växer de typ 0. Men om du justerar för den här största kunden så växte de 20% förra året och 10% i år. Med stigande marginal. Så kan man tycka, men det borde vara bra. Men det rör till det lite. Ja. Men för jag funderar ju också på hur mycket, jag vet att det finns olika typer av bolag här, de som dels säljer de här båsen men de som också hyr ut, alltså hur mycket återkommande intäkter och hur viktigt är det att man hela tiden har en nykundsförsäljning? Nej, som det har varit fram till nu ungefär så är ju själva försäljningen av de här båsen bara en ny försäljning. Men nu har de ju blivit så pass gamla att nu börjar det här att du byter ut börjar komma. Sen har de i sina finare nu börjat också göra en mjukvara för att styra luften och liksom allt det här i rummet. Så nu har de en mjukvaruförsäljning också. Men det är väldigt mycket ny försäljning. 4 spännande case, en väldigt positiv konjunkturdiskussion ändå. Egentligen är programmet slut, men vi har en bild vi inte har tittat på. Den är dramatisk. Det handlar om att mänskligheten kan utplånas. Alexander nämnde några möjliga pessimistiska eller liksom festbromsar. Jag tror att den amerikanska Fed är ursprungsmakare till den här bilden med lite olika scenarier på BNP-tillväxten. Den gula kurvan är väl att AI dödar alla människor, antar jag. Det är som man ska tolka det, ja. Dåligt för tillväxt. Det kan också gå jättebra. Men du nämnde ju, du får kort resonemang om den här Det kan bilden. ju vara jättebra för tillväxt, men per capita, om capita är 0 så blir den där, det med 0 blir 0. Men Du det dödar kan alla ju utom en. fortfarande vara bra tillväxt, men vi behöver inte tänka på det så mycket då, i och med att vi inte är med här. Men det här är väl såklart en sån här extrem bild som är intressant ur det perspektivet lite där marknaden också, ja, framförallt nu då senaste 2 månaderna, juli, framförallt med den här momentumsättningen, AI-relaterade momentumsättningen, kastas ganska kraftigt mellan hopp och förtvivlan. Och det som nu beskrivs också av de stora AI-ledarna, Anthropic, Elon, är ju liksom det här scenario där du har nästan binära utfall. Elon talar ju väldigt mycket om det här med 10, 15 år, 20 kanske, så kan du ha en situation där du har en totalt överflöd av allt. Du lever i ett överflöd. Du behöver inte oroa dig för någonting då, kan jag förutom vad du ska hitta på. För det finns en robot här, AI sköter allt. Och det är kanske det här då du drar iväg rejält uppåt. Sen har du det andra scenario då du är inne i någon form av superintelligence, kanske vi får en Terminator-scenario. Och antagligen som ofta så är väl liksom sanningen ligger någonstans mitt emellan. Troligen, gissningsvis ändå att det här är någonting som ändå tiltar det här uppåt. Vi får en produktivitetsboost utan att vi behöver ha massarbetslöshet. För det har man ju inte heller sett ännu. Utan det är lite mer Jevons paradox som gäller här. Att du får liksom lägre pris på saker och ting, driver mer och mer efterfrågan. Och det har man ju sett lite också inom hur bolagen agerar. Att de kan snarare anställa mera för kostnaderna kan gå ner på andra håll. Eller du kan effektivisera på många olika sätt. Så det är väl ändå fortsättningsvis, tycker vi, vad vi kan se, ändå tydligt i det positiva vågskålen här med AIs utrullning och konsekvenserna av det. Tore, hopp eller förtvivlan? Hoppfull får man vara. Härligt. Får vi allra sist då. I närtid, stark börs har vi pratat om. Vad kan paja festen? Vad ska vi hålla koll på? Några varningssignaler som är värda att ha i åtanke. Även om räntan drar iväg ännu mera. Sen är det ju, det är ju alltid lite tråkigt att prata om Trump, men USA har ju blivit lite, man vet ju inte helt vad som händer. Så förhoppningsvis så blir det lugnt och bra fram till valet i USA. Men med räntan och lite osäkerhet vad de gör. Ja, och om Fed börjar höja räntan. Vill du lägga någonting till vår riskbevakningslista? Ja, det är väl om Fed börjar höja räntan, där är vi fortfarande på paus. Om 10 år då börjar liksom tydligt gå över 5%, då är vi lite nytt paradigm. Och sen de klassiska signaler, då kanske det har pratats mycket om att IPO-marknaden börjar öppna upp sig igen. I USA då så hade vi SpaceX, vi har kanske Anthropic som är på inkommande, OpenAI som är på inkommande. Där liksom om de IPO-erna börjar dra iväg så att de börjar utgöra en väldigt stor del av liksom totala börsvärde. Det kan också vara en sån klassisk signal, precis som vi hade 2021. Men man ska samtidigt minnas också att börsen brukar vara väldigt stark i de här IPO-perioderna. Och det där hänger ju samman. Man vill ju också IPO i en stark börs. Men de sakerna, liksom, när det börjar bli för mycket som kommer som positiva då, kontra och sen då räntan. Positiv börs idag. Stockholmsbörsen upp över 1% och Nasdaq ser ut att lyfta 1% öppning också. Akta er för mördarrobotar. Fortsätt titta på Börslunch 11.45 varje dag. Glöm inte våra frukostsändningar 07.30 och EFN morgon 08.40. Tack för oss. Vi ses snart igen. Hej då!
EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN.